Men först så ska vi prata om den här stora, stora rättegången som pågår i Göteborg nu. Just det. Skjutningen vid Vårväderstorget. Ja, det är ett väldigt stort mål, ett väldigt allvarligt mål som ska pågå i 37 dagar. Och där är det totalt 8 personer som står åtalade. 5 personer är åtalade för mord på 2 personer och mordförsök på 24 personer. Och man gick alltså in med automatvapen och drog en salva. Ja, med automatvapen sköt vilt och från olika positioner. Och med risk för att flera personer faktiskt kunde ha avlidit. Och det som också var intressant med det här målet att gärningsmännen var maskerade. Och en hade faktiskt också en polisuniform. Och sen har det stått personer utanför, vid flyktbil och hyrbil. Så att det är ett väldigt, påstår åklagaren i åtalet, ett noga planerat brott. Ja, och det tog 23 sekunder bara, alltihopa. Ja. Och de filmade samtidigt. Ja, det påstås det. Men det är ju så att vi vet ju inte vad den här filmen skulle användas till. Men det är ju inte ovanligt när det handlar om grova kriminella att de dokumenterar och så vidare. Men det låter liksom oerhört välplanerat. Maskeradkläder och kamerateam håller på att säga. Men åklagaren hävdar att det var noga planerat och utfört. Och med omfattande skador på de här andra 24 som överlevde. Men det som är intressant med det här målet, rent juridiskt, det är att åklagaren kan inte säga vem det var som sköt. Utan han påstår då att det finns ett mord och mordförsöket är utfört gemensamt och i samförstånd. Och vad innebär det då? Att det innebär alla nekar ju till vad alla nekar. Ja. De förnekar brott och det ska också sägas. Och åklagaren menar att han kommer visa att alla hade planerat och hade avsikt att döda och begå det här försök till mord. Och man har också varit på brottsplatsen och på flyktplatsen vid flyktbilar och hållit vakt och så vidare och så vidare. Så det ska bli jätteintressant att se vad resultatet leder till. Men kan det bli så att även om man inte vet vem som har gjort det, att man blir dömd för mord? Absolut. Du behöver inte ha hållit i skjutvapnet. Åklagaren måste styrka att du har varit med, du har varit planerat, du har befunnit dig på brottsplatsen eller viktig plats som tillhör brottsplatsen och du har haft uppsåt att döda eller varit i vart fall likgiltig för effekten att döda. Och rättegången kommer att pågå i 37 dagar. Ja, och det kommer ju vara ett omfattande mål. Jag kan tänka mig med vittnen som är rädda, säkerhetspådrag som måste vara betydligt större än normalt. Vi kommer säkert få anledning att återkomma till det här. Det är som sagt en lång rättegång bara i första läget. Men vi ska byta ämne nu, för sommarlovet närmar sig. Mm. Många barn kanske ser fram emot det här, räknar ner dagarna. Men så finns det ju en grupp som kanske inte ser så mycket fram emot det här sommarlovet, för det kommer med en ökad risk att bli bortgift. Det man kan säga när man börjar närma sig sommarlov, och det är ju klassiskt varje år för mig som också jobbar med det, men även för ideella organisationer, att vi har ett ganska stort antal barn och unga som är otroligt rädda för att följa med föräldrar på semesterresa till hemlandet eller kanske till ett annat land, träffa släktingar, för att många känner rädsla för att utsättas för hedersbrott och hedersförtryck. Och när vi säger hedersbrott så kan det ju var ganska många olika former av hedersbrott. Men idag tror jag att vi ska sikta lite in på barnäktenskap och tvångsäktenskap. Mm. För där har vi ju då sett, som förra veckan så startade Länsstyrelsen i Östergötland en viktig kampanj för att informera unga, informera också föräldrar och myndighetspersoner och skolpersonal om den här typen av tvångsäktenskap och barnäktenskap och vad man ska göra om man faktiskt riskerar att utsättas för den här typen av brott. Elisabeth, hur många barn talar vi om här då, i Sverige? Det finns en gammal utredning från 2009. Där talas det om ett hundratals barn, 700
barn som riskerar att utsättas. Och det kan jag säga är ett lågt, en låg siffra och ett mörkertal. Det finns det ju i den här typen av situationer för unga. Men om man säger då, skola, myndigheter, kanske oroade privatpersoner, föräldrar till kompisar och så. Vad kan man göra? Jag tycker det är viktigt med den här kampanjen och den är väldigt bra, men jag tycker inte att den är tillräckligt omfattande. Jag tycker den här kampanjen måste ju spridas, skola, fritidsgårdar, föreningar, bussar, tunnelbanor, överallt. Och sen tycker jag också att om du är rädd eller orolig, ta kontakt med en vuxen som kan stötta och hjälpa dig. Socialtjänst, och vi har ju Rädda Barnen, BRIS och en mängd organisationer. Origio, Stockholm, Pela och Fadime-förening. Det finns väldigt många proffs som är verksamma och som kan ge de här unga bra råd. Men det är oacceptabelt att barn ska utsättas för tvångs- eller barnäktenskap. Elisabeth Massifritz, tack så mycket för att du kom hit. Tack. Du är tillbaka nästa tisdag igen. Ja, då ses vi. Ja, det gör vi. Bra. Tack. Och nu blir det nyheter.